Ordklasser. Välkommen till den avslutande delen av grammatikgenomgångarna. Det här kommer att handla om ordlära och ordklasser. Vi kan börja med att repetera språkets delar lite snabbt. Grunden i varje språk är ett antal ljud. De där ljuden använder man för att bygga ihop ord. Orden använder man för att sätta ihop meningar. Inom meningen finns ju också satser som egentligen då är ett lite mindre beståndsdel än meningen. Men i vardagsspråk har vi ändå meningar som vi talar om. Och meningarna sätter vi ihop till en text. Nu ska vi alltså gå in på ordnivån som är den lägsta språkliga nivån som jag tar upp i de här grammatikgenomgångarna. Och när man pratar om ordnivån brukar man alltid gå in på begreppet ordklass. Och vad sjutton är det för någonting då? Ja, det är så här att det finns olika sorters ord. Och orden fungerar på olika sätt. Den kan vi se med två exempel. Vi tar ordet stol och ordet och. Tittar vi på de här två orden och funderar på vad de står för, så är det så att stol, ja, det har en väldigt klar betydelse, eller någorlunda klar betydelse i alla fall. När vi läser eller hör ordet stol, då får vi någon slags bild i skallen av en stol. Det kanske inte är en stol som ser ut just som stolen på bilden här. Det är en röd pinnstol, utan den kanske ser ut på ett annat sätt. Men vi har ändå den här idén att en stol, det är någonting som finns i verkligheten. Och det här ordet representerar det där som finns i verkligheten. Ordet och däremot, det verkar inte stå för någonting. Vi kan inte peka på något sätt. Det där är en och. Utan tittar vi på hur det här ordet fungerar, så är det så att vi använder det för att binda ihop satser och meningar av typen jag sover och du äter. Så de här funkar alltså på väldigt olika sätt, de här två orden. Det är väldigt olika sorters ord. Och det är utifrån det här som man har liksom grupperat orden i ordklasser. Efter hur orden formas och efter hur de fungerar. Okej, nu kan man ju undra då varför man ska känna till ordklass. Jag menar, du kan rimligen förstå och använda orden stol och utan att ha en aning om vad de är för ordklass. Men ja, ordklasskunskap kan vara rätt bra därför att vissa ordklasser är viktigare än andra. Alla ordklasser är inte lika betydelsefulla. Och har du koll på de viktigaste ordklasserna, då kan det hjälpa dig när du ska läsa texter genom att du kan fokusera på de viktiga orden, de typer av ord som bär upp innehållet. Och du kan också tänka på det när du skriver texter, att koncentrera information med hjälp av vissa ordklasser och binda ihop saker. Sen kan det här också hjälpa dig att förstå andra språks uppbyggnad när du ska lära dig ett främmande språk. Hur ska man lära sig om ordklasser? Ja, som vanligt i grammatik så finns det massor av olika tekniska begrepp. Jag brukar rekommendera att bara lära dig de viktigaste begreppen, i alla fall till att börja med. Och de viktigaste begreppen tycker jag är namnen på de olika ordklasserna. Sen finns det massor av olika tekniska begrepp runt varje ordklass, men fastna inte i det, i alla fall inte till en början. Tycker du att sånt här är jättekul, då kan du läsa massor om det och lära dig massor av begrepp. Utan istället, lär dig vad varje ordklass är bra för. Vad använder man dem till? Träna sen det här i ett sammanhang. Kolla i texter som du läser eller skriver och funderar på att kanske hitta några, vad finns det för substantiv i den här texten, och ta ett par meningar och kolla efter det liksom. Och sen är det viktigt att komma ihåg att gränserna mellan ordklasserna är lite flytande.
De språkliga reglerna är inte riktigt huggna i sten utan förändras med tiden. Och det finns i princip alltid ord som är mellanting mellan två ordklasser eller så, som är lite svåra att sortera in i det ena eller andra facket. Sånt kan verka väldigt irriterande när man håller på att lära sig någonting. Men ja, så är verkligheten. Sällan är saker och ting väldigt tydligt bara det ena eller det andra. Tänkte ge en första kort överblick över de ordklasser man brukar räkna med på svenska. Då kan man prata om 9 stycken. En av de allra viktigaste är ordklassen substantiv. Den näst viktigaste, i princip lika viktig som substantiv, är verben. De här kanske har hört talas om tidigare. Annars så kommer vi att gå igenom de här. Substantiv kan man säga, det är namn på saker. Det där ordet stol till exempel, ett substantiv. Men en verb, det är sånt som talar om vad som händer, sover, går, springer, exploderar. Runt de här två, de allra viktigaste ordklasserna, finns en massa hjälpordklasser. Till substantiven så finns adjektiven, som är en stor grupp, som beskriver saker. Färgerna är adjektiv, röd, svart, gul. Verbens motsvarighet, verben har också beskrivningsord och de kallas för adverb. Det är sådana här som snabbt, långsamt. Pronomen är en speciell grupp av ord som man kan säga det är ersättningsord för substantiv. Vi kan börja prata om stolen, men sen när vi har pratat om stolen ett tag så säger vi istället den. Den är en av de absolut vanligaste pronomenerna. Det finns konjunktioner, bindeord, de stöter på när vi tittar på att bygga långa meningar. Och så finns prepositioner, ord som talar om läge och placering. Sen finns räkneorden, som de flesta tycker är väldigt trevliga. Det är de här 1, 2, 3, 4. De är lätta att lära sig. Och så finns interjektioner. Där har vi, det är lite, där i ordklassen interjektioner samlar man i princip allting som inte riktigt passar in någon annanstans. Så där. Det är hälsningsfraser som hej, utrop som aj, svordomar som jävlar hamnar i interjektioner.